Tjenare! Hörrni. Ja, idag har det väl allting varit som det ska, tror jag. Ja. Haft lite skola och så, medan du har varit hemma och latat dig. Varit på stan. Ja, köpte Ja. lite armband. Tittade Ja. på mobiler så. Men ingen mobil hittades. Nej, de hade inga. De hade inga som jag ville ha. Ja, men i alla fall. Jag och en kompis, Messina heter hon. M-E-Z-Z eller C-C-I-N-A. Har gjort en liten video som ligger ute på YouTube. Den heter Gangnam Style, tror jag. Så gå in och följ henne så är ni snälla. Hon vill jättegärna ha, vad heter det, premianter eller vad det heter. Ja. Och ja, följ mig också. Så kan ni kolla in min blogg som heter, så man går in på www.tjena-amanda.bloggplatsen.se. Det heter det. Kommentera och följ den. Ja, precis som jag gör. Inte. Nej. Ja, men sminket är borta också. Ser lite trött ut. Du kanske följer typ. Jaha, det är 10/7. Jag är inte trött. Du sa att du var trött. Jag ser trött ut. Ja. I alla fall. Men annars har väl dagen varit perfekt. Haft jätterolig rast och ja, varit med kompisar. Vi har varit sen vid 1:45, tror jag. Nej, 1:45. Ja. 1:45. Spela lite. Spela lite något av Planet. Ja, lite du vet så här. Facebook. Och lite Halo. Ja. Spela tv-spel. Ja, du vet när man dör i 1 minut. Ja. Eller nej, 10 sekunder vet. Ja. Lever upp och sen så dör man. Ja. Känns så här lagom kul. Så, ja. Vad finns det att säga mer förutom det är minut? Åh, hej! Liksom. Ja, annars har väl det helt okej. Locket av, vet ni? Kolla, mitt hår har blivit helt klippt. Ja, i alla fall. Men, ja. Ja, men vi ska väl säga hej då då. Besök min blogg. Och den heter www.tjena-amanda.bloggplatsen.se. Sen så följ mig på YouTube. Också tjena-amanda. Prenumerera eller prenumerantera. Eller vad Le! ja, på mig också så blir jag glad. Hej då!